Hej och välkomna till Sälen. Vi är uppe och plockar hjortron, blåbär, njuter av en dags bra väder. Det ser ut att bli lite sunk framöver. Men idag har vi varit ute hela dagen och bara så här, plockat hjortron tills barnen hotade att göra myteri när vi gick hem. Vad gör man då med hjortron? Jo, man kokar hjortronsylt. Vad gör man med hjortronsylt? Jo, man gör en god gin och tonic med hjortron och gran. Och självklart i den här så har jag ju i min tonic, eller den jag varit med och tagit fram tillsammans med Ekobryggeriet. Och eftersom att jag har ekonomiskt intresse i den här tonicen så är hela filmen att anses som en annons. Den här har ju då smak av granskott, vilket är ljuvligt. Och vi ska smaksätta ännu mer med en liten grankvist, bara för att få den här riktigt skogiga smaken. De här finns ju förstås att köpa i ett gäng olika butiker. Länk till Ekobryggeriet finns i beskrivningen under filmen. Där kan du också hitta alla återförsäljare. Men den går också att beställa från Delitea online och de skickar hem den fraktfritt och tror jag tar 15 spänn flaskan. Länk dit finns förstås också i beskrivningen under filmen. Så här gör jag en god Sälen gin och tonic, kan vi säga så. Här har jag tagit ett glas som jag har kylt med lite isbitar. Och nu innan vi drar igång då så är det bara att slänga bort isen. Och det här glaset, det kommer från Big Red på Gotland som ni kommer att se mer av i en film här inom kort. Fantastiskt glasblåseri och det var ju de här glasen de använde på Furillen som jag varit helt kär i. Sen lägger vi in rejäl isbit och sen är jag i 50 ml gin. Och här körde vi med en Marconi 46, italiensk gin, himla trevlig. Och sen tar jag en tesked hjortron, liksom sylt saft, alltså inga hela hjortronbitar utan bara själva saften som har bildats. Så rör vi runt här för att kyla. Och så tar vi granskottstoniken. Och nu vill jag ha det ungefär lite drygt en deciliter. Så man kan säga så här. En del gin. 2,5 del tonic. Smaksak såklart, va? Och sen då den här grankvisten. Då har jag tagit en grankvist så jag har dragit av de här nedersta barren. Då exponerar man lite utav själva kvistytan. Och då får man fram lite mer smak. Så petar vi den här. Den där behöver vi slinka ner, va? Okej, till ljudet av motorcykel där utifrån stora vägen någonstans. Borta i skogen. Testar vi. Jag tycker Marconi är lite spännande. Den har lite tallbar i sig själv. Och sen har den en touch av mint som är lite så här. Ja, det är lite annorlunda. Finns i Systembolagets beställningssortiment. De har inte sponsrat den här. Jag tror att en sån grej vore rent av olaglig. 399 spänn för en flaska. Ja, jag tror att jag spontant köpte den och tänkte, det här verkar spännande. Och den är lite spännande. Men jag tror också att den är lite så här, antingen älskar man den eller så tycker man att den är för jäklig, rent ut sagt. Just för att den har den här svaga mintkyssen på slutet. Det här är gott. All right, alla länkar finns i beskrivningen under filmen. Nu ska jag gå och starta grillen. Nu här ska vi grilla lax ikväll. Tycker ni det var kul? Vill se mera drinktips? Tryck gärna på like. Har ni några andra förslag kring ginen och dess storhet? Jo, det här har ju blivit en ginsommar. Så skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör det. För jag är tillbaka om några dagar igen med en ny film. För att nu är jag på semester.